Välkomna ska ni vara till måndagens fotbollskanalen Headlines. Fredrik Pavlidis, du är med oss igen efter några dagars uppehåll, skolavslutning och helg då, då. Hur är läget med dig nu? Jo, men det finns ju mycket att uppdatera på några enstaka dagar när det är full silly season-period. Mm. Och en av de största snackisarna, Diego Costa. Ja, han fortsätter ju vara en snackis, och det var ju framförallt för att han uttalade sig i natt igen då angående sin situation i Chelsea och vart han ska och så vidare. Han håller ju dörren öppen på vid gavel åt alla håll utom Kina. Det är väl egentligen det som har konkret nya då, därför att han säger att han måste ha speltid och han måste liksom synas för att han vill ju spela VM då. Och därför är Kina inte alternativ för honom. I övrigt så kan ju hans situation påverkas av att Milan verkar göra klart med en annan anfallare nu. Och samtidigt så säger han här då att ja, Chelsea har ju liksom, det är upp till dem om de vill sälja mig. Så han håller ju en dörr öppen där också egentligen. Mm. Men påpekar också att som det är nu så har han, är det liksom ingen rättvis kamp han för där nu när Conte inte vill ha honom. Ja, just det. Vad tror du då, om du får säga lite grann? Ja, det var ju intressant, för vi hade ju just hur föränderlig den här världen är. Vi hade ju den här frågan i torsdags, var han skulle hamna någonstans när han gjorde sitt första utspel då, det här med att han content ville ha honom. Och då la vi upp en fråga på detta av de som röstade, ganska många på sajten då. Det var ganska jämnt fördelat, 29% som trodde på Milan, 23 på Atletico så småningom att han tränar och sen skriver på hos Atletico när han kan då i januari. Kina var 21%, Chelsea 17% och så vidare. Och det där hade säkert förändrats om vi hade ställt den frågan idag. Det är mycket färre då, rimligen på Kina framförallt. Mm. Och kanske på Milan också. Jag tror ju att Milan fortfarande kan vara ett alternativ. Jag tror att det kan också bli så att han har ju hållit på att försöka tjata sig ur Chelsea, känns det som, sen Conte kom. Och hela tiden bedyrat sin kärlek till Atletico, ungefär som Drogba gjorde med Marseille och så vidare, utan att det hände någonting då. Men han är ju ytterligare ett snäpp gardinier här. Men han skulle ju kunna vara kvar också om de lyckas hitta någon lösning igen till januari, för att då gå till Atletico. Mm. Det blir en följetong det där, va, under sommaren? Ja, det känns faktiskt så. Mm. Och en annan följetong då som ju till slut fick sitt slut då, så att säga. Victor Nilsson Lindelöf till Man United här för ett par dagar sedan. Vad tror du om det här då? Hans framtid i United. Ja, den är spännande att följa genom lokalpress, genom fans, United fans och så vidare, därför att man frågar sig lite liksom var det är ju en stor värvning, en stor mittbacksvärvning som nu då blev klar. Går han direkt in i laget, är det givet att han tar en plats direkt? Och jag menar, det måste ju ses som ett det som talar väldigt mycket för Lindelöf är ju att det är mycket pengar de har lagt ut. Han är ung, det är en spelare de vill satsa på lång sikt. Där de borde ju inte råda något tvivel egentligen. Frågan är givetvis om han går in direkt. Han har ju ett utmärkt läge nu när Rojo är långtidsskadad och Phil Jones och Chris Smalling då är tveksamma. Det pratas ju då om, jag vet, Daily Star var det som hade väl valt ut då framförallt Chris Smalling då som den som skulle gå, och så gör man en rubrik där, ja. Idag Lynn Deal is Kiss of Death, alltså istället för Kiss of Death, och Lynn är förkortningen då som han redan har fått då på Lindelöf. Så i alla fall, det är många som placerar dem med BI direkt här från början, och att de kommer att vara liksom givna mittbacksparet direkt. Vi får väl se det. Jag tycker när man läser lokalpress, när man läser fans, är de ganska kluvna om det är givet från början. Däremot så tycks alla prata om det här, att det här kan bli nya Vidic, Rio Ferdinand, om det får tid på sig, Bayi, Lindelöf. Så att de tycks i förlängningen ha ganska stora förhoppningar på det här. Det snackades väl någonting, det dök upp någonting, såg jag häromdagen också, om snackades om tröjnummer där, att han skulle eventuellt få ta över nummer 2, va? Ja,
Det är faktiskt, det var Daily Mirror när jag kollade på det tillbaks lite sådär, för att jag minns, jag pratade om detta i januari, men jag kunde inte komma på vem det var som först lanserade då, men även den gången, precis som nu, så är det Daily Mirror som kör på det här med att han skulle få nummer två, alltså Gary Nevilles gamla nummer. Just det. Legendariskt. Ja, men spännande blir det att se där om han lyckas knipa en plats eller inte då. Så vill du ta upp något lite ouppmärksammat, i alla fall i vår del av världen? Ja, en ganska udda sak, men mycket omskriven i Afrika idag och igår kväll. Asamoah Gyan känner ju nog till, vi känner till Ghana, bra landslag, vann igår med 5-0 mot Etiopien, men det hamnar faktiskt i skymundan av en sak som man ser på bilden här som sitter på Asamoah Gyans arm, och det är hans kaptensbindel. Och om man tittar noga där så har han alltså faktiskt satt, har han en, är den alltså anpassad efter honom, de har liksom gjort en bild av honom på den med tröjnummer 3 också och sånt här. Och det har många, han har ju retat ghananska fans tidigare lite, och nu blir det ännu vildare det här liksom med och det, att man nu tycker att han är liksom för uppfylld av sig själv också när man sett en bild på sig själv på kaptensbilden. Och jag kan ju tycka, jag har viss förståelse för det. Ja, det, man reagerar ju och tycker att det är en lite märklig företeelse sådär. Ja, sen kan dra igång, sen man kan kika på den här videon när de, från presskonferensen efteråt då. Man hör inte riktigt vad de säger här. Men... Nej, det är rätt svårt. De sitter där och försöker försvara det hela då. Och, det är också frågan om det är enligt regler då, om man får göra liksom så med en kaptensbindel. För när han skulle gå av och byta av, då kunde han inte ge kaptensbindel till någon annan spelare heller, utan de fick hämta en helt annan kaptensbindel då. Så det blir ju, och det är ju svårt att se, kan du tänka dig typ Andreas Granqvist har med sig själv liksom på armen här. Ja, jag vet inte det. Ja, det kanske är något nytt trendbrott här, vi får se. Faktum är ju att Pierre-Emerick Aubameyang, när han spelade för Gabon i afrikanska mästerskapen senast, så hade han också liksom en designad variant där han hade satt det ser ut liksom som sån här, så ut som diamanter ungefär på kaptensbinden som bildade Afrika då, som skulle vara lite turbringande eller något sånt där var det då. Det fick mycket ganska, jag kommer ihåg att tyska tidningar skrev om det då, för att han har alltid sett som lite bling-bling-aktig, den gode Aubameyang. Men det var inte just att det var inte en bild på honom själv i alla fall som han hade, som Asamoah Gyan här har då. En kort vilken så där, landslagskapten genom tiderna hade varit mest otippad att ha en bild på sig själv på binden. Sen skulle det dyker vara upp någon. Nej, alltså man föreställer sig ju gärna lite fördomsfull som man är någon av de här, alltså typ som svenska lagkapten och sånt där. Om Zlatan hade haft det, hade man ju kanske kunnat tro att han hade. Ja. Men någon mer klassisk svensk profil, jag vet inte, med att man har liksom en mer, har ju ett lägre tomläge där. Kom inte på något bra namn, har du något sådana här namn som man skulle... Jag vet inte, eller någon jag tänkte på sådär. Tyskland direkt, tänkte jag på till exempel. De är ju väldigt starka karaktärer som har kaptener där, men liksom Matteus till exempel sådär hade ju varit väldigt otippat kanske om han hade haft... Nej, jag vet inte. När man tänker på det så är det faktiskt ganska många man kommer på som kanske skulle ha istället. Ja, kanske. När Jan kanske, precis som du var inne på, sått ett frö här snarare för ganska många sådär kaptener som tycker ganska bra om sig själva och kanske gärna vill manifestera det ytterligare då med att även ta med en bild på sig själv för att se. Men jag undrar som sagt om det här är ens enligt liksom FIFAs krav. Vi får väl se hur det här utspelar sig eller vad som blir efter dyningarna av det här. Aha. Exakt. Du är lite en liten udda snackis i Afrika då, framförallt, som vi rundar av med för dagen, va? Eller har du något du vill tillägga?
Nej, det är, får väl vara den här dagens skörd. Det är så, nu blir det ju en del lite säkert kring landskamp och så vidare i morgon, men återigen så kommer det ju, det är så mycket stora affärer på gång runt om i Europa, så jag gissar att det kommer också få en del utrymme i morgondagens program. Mm. Spännande silly season-tider som väntar. Elton Einarsson heter jag och Fredrik Pavlidis. Tack så mycket. Vi rundar av dagens program. Tack så mycket för att ni har tittat. På återseende.